Nu har jag kommit fram till Jo. Och jag hittade en restaurang här som jag tänkte jag skulle äta på. Och sen så måste jag gå och kika på Jo också. Den här trästaden som de är här. Första gången jag är i Jo så det blir kul att få se den här stan också. Är det rabarber det här? De är enorma. Gud, vilket coolt träd. Det ser nästan så här exotiskt ut. Vad häftiga blommor på dem. Nej, nu är jag på väg tillbaka till Lillen igen. Gått och strosat här i Jo. Supermysigt. Och nu är det dags att börja åka till ställplatsen. Var så långt bort. Det är verkligen så här amerikansk feeling på det här stället. Och det här saloon och så är det en ställplats här också. Det är så mysigt ställe. Här har man ju varit mingel. Så en scen också. Nu har jag kommit fram till ställplatsen. Det finns platser där borta också som var ännu mer så här lätt ut mot utsikten, men alla de var fulla så. Men det här blir jättebra. Kolla.
tänkte jag skulle fortsätta på vantouren här. Som jag inte hann göra klart igår. Och det är egentligen det som är inne i bilen nu då. För utsidan tror jag visade allt igår. Och jag tänker att jag börjar längst bak här och jobbar mig fram. Och det är just det, gardiner. Jag har ju för insynsskydd. Och även, ja, det blir liksom lite myggskydd också. Har bara satt upp en gardin här. Och förut så hade jag såna här jättestarka magneter som jag liksom bara hängde de där klämmorna i. Men då är det när man ska liksom dra för så blir det liksom, då måste man hålla på och flytta de här. Och de låter så himla mycket så fort man liksom, det går nästan inte att inte få dem att smälla. Och det var liksom, det tog lång tid och det var bökigt. Och så funderade jag på om man kunde hitta något bättre sätt. Och kom jag på det. För jag vill ju så gärna bara kunna liksom dra för och dra upp snabbt liksom. Så det jag gjorde, jag tog en kabellist. Också från Biltema. Och så liksom det är ju en, vad heter det, skåra eller slits eller vad det nu heter. Så, ja, bara en liten, jag ska knyta upp här så. Och då, oj, nu har jag något fel där. Nej men, alla är helt fel. Men så, då kan jag liksom bara dra. Och det är så skönt. Det går så mycket fortare och det är så mycket enklare. Så. Nej, och det funkar så bra. Jag är så nöjd med det. Och den kabellisten är ju självhäftande. Eller är sån klisterremsa liksom bak på den. Och den sitter jättebra här. Sen har jag lite mysbelysning också. Sån här batteridriven ljusslinga. Och den har jag satt upp med såna här skruvade nålar som jag köpt på Amazon också. Som har liksom, det är som en skruv som man skruvar in i tyget här. Sitter också hur bra som helst. Och de går liksom inte så långt in. Så att det blir liksom inga, att man förstör eller gör någon åverkan på bilen. Sen så har jag en liten hylla här. Som jag köpt på Ikea. Där har jag en extra vattendunk. Och här har jag bara massa, ja, allt möjligt som behövs. Min värmefläkt och jag ska se här. Ja. En sån här flugfångare som jag bara sätter in i min powerbank. Och så kan man sätta på den. Man kan välja bara ha ljus eller grillfunktion. Nej, fy. Men så då på on då så blir det sånt blått ljus som flugorna dras till. Och så ja, blir de grillade där inne. Usch, hemskt. Men så är det. Och sen har jag ju mitt kök som jag är så glad för. Och det här är ju alltså ett gammalt leksakskök som jag hittade på Marketplace för typ 300 kronor. Det var den sån här ljusrosa färg så jag har lackat om det. Och så har jag också klistrat på sån här dekorplast på här. Och även där. Och det här är så bra. För det här gör att jag har dels förvaring. Här har jag massa, ja men sån här, ja, göra ordning sig grejer. Necessären brukar ligga där i också. Här ska se, har jag skafferi och alla mina bestick och tallrikar. Och det som är så bra är att det är alltid svalare här inne än vad det är i bilen. Så det är toppen. Och så har jag såna här halkmattor också. Så att inte grejerna ska fara runt så lätt. Och det här är en hylla som jag köpt på Ikea. Som också är väldigt check. Och sen här då. Så har jag det är 10 liter vatten. Och så har jag ju 10 liter färskvatten och 10 liter till.
Där. Och nu kommer vi till nästa hemmabygge här. Det här. Här har vi en böjbar pip. Också från Biltema. Och där inne ner i min gråvattentank. Det är som en liten... Ja, den passar jättebra in där. Och den är ju liksom så att man kan forma den, så den är ju väldigt bra. Och jag har 5 liter gråvattentank. Och ska vi se här om man kan se. Jag har limmat på en tratt på mitt handfat. Där. Superlimmat. Men det som är så bra också att den kommer liksom ingenstans ändå, för det här hålet är liksom mindre än vad tratten är. Så att om det skulle lossna så kommer liksom inte falla sönder på en gång. Och det här handfatet, det är en skål i melamin. Som jag bara har borrat hål i. Och sen slipat dem lite grann så att vattnet ska rinna ner enkelt. Och det funkar så bra. Och så har jag en kran här från Amazon. Kommer länka till allting. Och det här är också bara liksom då, den står på en liten kloss där som jag också har borrat hål i. Och så har jag borrat hål i skivan här också då, så att det går ju liksom vattenslangen. Ska vi se om vi ser den. Ja men där, eller? Alltså inte. Där är den. Och den går upp där. Oj. Ja, det är så mörkt här nu så man ser inte. Och just det, och i den korken där har jag också borrat ett hål. Så att bara vattenslangen liksom går igenom, så att det inte ska skvätta så mycket. Och då har jag rinnande vatten. Oj, gud. Så. Och så rinner jag ner där. Jag kan inte slösa på massa vatten här. Och den här kranen är hur bra som helst. Batteriet räcker jättelänge. Det funkar så bra. Och så sen här är en liten hylla man köpte på Rusta. Och den sån som man är också självhäftande. Som jag bara har satt fast där. Där har jag lite salt och peppar, lite olja och hushållspapper. En liten korg med lite diskgrejer i och ja, sånt här. Och där har jag lite förvaring också med handtvål och kräm och en vattenflaska eller sprayflaska. Min lilla plastblomma. Och så sen det här sista skåpet. Här är det kaos. Här bara knör in grejer. Men det är där jag har min gasolkök eller gasolspis. Och kastruller och gastuber. Träpellet som jag nästan aldrig använder. Och ta hem dem. Ta på plats. Men det är väldigt bra för det man kan bygga på höjden här. Det är väldigt högt till tak. Och det är samma här också. Det blir inte alls lika varmt här inne. I hela skåpet liksom. Håller det sig lite svalare än vad det är resten av bilen. Så det känns väldigt bra också. Och just det, så har jag såna här självhäftande krokar också. Som jag brukar hänga handduken på. Och så min lilla papperskorg. Jag inte glömma. Också från Amazon. Och den är också så att man kan liksom ta loss den. Så man kan. Ja. Så ser jag också en sån självhäftande grej där. Så kan man liksom bara, ja, man kan ta loss den om man vill och så sätta tillbaka den ganska så enkelt. Så. Så där. Och så ska vi se bakom mig. Så har jag, det här är ju själva bilen. Men det använder jag också som lite avlastningsbord. Ett ljus som jag väldigt sällan tänder. En batteridriven lampa som jag köpte på Jysk. Och allting sitter ju liksom fast, eller inte allt, men det här sitter fast med sån här dubbelhäftande tejp. Och det är en ganska tjock tejp. Också köpt på Amazon. Jag får länka till den med. Men det sitter, det är jättebra. En liten låda här med lite diverse grejer, lite spegel. Och sen så har ju min lilla toa
än så länge bara en nummer 1 toa, men det är så skönt att slippa gå upp på nätterna och gå ut. Det funkar så bra. Och det jag gör är att jag har, det här är, jag kommer till det, så. Jag har alltid dubbla påsar. Och så häller jag i, så nu är det bara en påse, så sen ska jag ju lägga i en till påse. Och så häller jag i sånt pulver som är som superabsorberande pulver som gör alla vätskor till liksom en geléklump liksom. Och det funkar hur bra som helst. Jag har inte liksom upplevt att det luktar illa eller någonting, utan det funkar väldigt bra. Och den här, nu har den spruckit locket här för min tunga jag har suttit på locket. Jag tror jag satt mig kanske för hårt någon gång. För jag använder ju den här som stol också. Så det jag gjorde var att jag hittade på Ikea en sån här, det här är egentligen en fyrkantig liksom låda. Men jag gjorde sönder den. Så att det bara är 3 väggar. Och det passar liksom perfekt så. Så då kan jag liksom sitta här. Oj! Och koka kaffe, diska, äta mackor, göra mat. Det är också så här, det funkar så bra. Och det här är så guld att kunna ha med sig när man är ute och reser. En kyl. Och det här är alltså en kompressorkyl. Vilket gör att den drar mycket, mycket mindre ström än såna här kylbags som går på ström också, men som inte är riktiga kylar. En sån hade jag förut. Och då kan jag ställa in temperaturen. Jag kan ha den som frys också. Den kan gå ner till minus 20 grader. Och det här är en Alpicool. Och det är 12 liter. Och det är alltså, för det jag brukar ha räcker det väldigt bra. Förutom om jag ska med mig massa mat, då kan det bli lite trångt, men det brukar jag lösa på något sätt. Och den då drivs av, jag har 2 stycken batterier. Vi se. Här är min Jackery. Ska vi se om jag kan flytta på saker här. Och det här är en Jackery Explorer 1000. Och den här har, jag tror om det är 1070 wattimmar. Och den klarar upp till 1500, eller den klarar att driva komponenter över 1500 watt. Och den laddas upp på under en timme till 100% i vanliga eluttaget. Men sen laddar jag den också i bilen med 12 volts uttaget där. Så den laddas medan jag kör. Ska vi se här. Ja, nu är 100% nu. Och nu är kylen ikopplad. Den drar ingenting. 0 watt. Och så sen när kompressorn går igång så tror jag att det drar upp till 30-35 watt max. Och den är igång kanske i 1 minut. Och sen blir den tyst igen. Oj, nu har den vält. Eller åkt ner. Så att den kan ju driva min kyl i jättelänge. Flera dagar. Och sen har jag en mindre powerstation också. En EcoFlow River 2. Det här var den jag köpte först. Och den är, ska vi se, jag tror den klarar, jag måste läsa på lite igen. EcoFlow River 3 är det, inte 2 utan River 3. Och den har 245 wattimmar och klarar att driva saker upp till 300 watt länge och sen med toppar upp till 600 watt. Så den här använder jag för att ladda mobilen och ladda datorn och såna här mindre grejer. Och sen har jag också den här hyllan uppe i taket som är så check. Där knör jag upp kläder, jackor, filtar, handdukar, you name it. Och det är så, så gött att ha, bara liksom kunna
få bort grejer liksom snabbt. Och den sitter ju fast då liksom med spännband i taket på bilen. De här. Och sen just det, jag har ju de sätena fram, det är ju säten här fram egentligen, eller här i mittenraden. Och de har jag bara fällt ner, för de går inte att få bort. Jag försökte få bort dem, men jag lyckades inte. Jag får se om jag får åka till någon verkstad någon gång och se om det går att få bort dem på något sätt. Men än så länge så har jag det så här. Men det jag gjorde var, för jag vill ju så gärna ha den här golvytan här. Det är så mycket lägre där också, så det är mycket lättare att ta sig in och ut, och där kan man liksom stå på ett bättre sätt. Så jag ville verkligen ha den ytan. Så det jag gjorde var att det här är ju ryggstödet på det tredje sätet. Så jag har kvar ryggstödet, men de här kåporna kan man lossa. Och där sitter det bult som liksom stolen var fastbultad i. Och det var jätteenkelt att skruva loss dem. Vad heter det? Stolsätet ligger i förrådet, och så har jag bara kvar ryggstödet då, upprätt. Och där har jag satt en sån här liten bambu böjbar skiva för att skydda ryggstödet där mot om det skvätter när man gör mat och såna grejer. Så jag tror det var det. Jag kommer inte på något mer just nu. Om jag skulle komma på något mer så får jag bara lägga till det. Men jag hoppas att det har visat hur jag har det här på ett hyfsat bra sätt. Så, kanske kan tipsa någon som håller på att bygga eller vad som helst. Jag vet att jag tyckte det var så roligt att kolla på såna här van tours. Man får ju så mycket tips och idéer, och så jag tänkte jag får dela med mig av det jag har gjort också. Sätta mig på deras utservering här och tog en kall öl och tittade på utsikten. Det är så vackert. Och nu ska jag bara njuta resten av kvällen. Där är ju de ställplatserna som jag helst hade velat stå på, men då får man nog boka ganska långt innan. Ja, det här är så mysigt. Nu är klockan strax över 9 på kvällen. Det blåser jättemycket ute. Jag sitter där inne och har mina mysbelysningar på. Lyssnar på lite mysig musik och redigerar videos. Alltså jag blir så lugn av det här. Åh, vad jag mår bra här. Jag kommer sova så gott. Alltså den här utsikten på den här ställplatsen är bara helt magisk.
Nu har jag kört ner till Svedåns hamn. Och så jättemysiga ställen här. Längs med Vättern. Men vad mysigt så här. En liten hamn i Vättern. Alltså Vättern är en otroligt fin sjö. Och liksom omgivningarna runt omkring. Och vattnet, alltså jag måste tillbaka hit. Många gånger mer. Jag var tvungen att ställa mig här en liten stund. Ta en liten fika. Kanske doppa fötterna. Nu har jag varit på den här platsen i ett par timmar och bara myst. Men nu är det dags att börja rulla hemåt. Så jag får tacka så hemskt mycket att ni har tittat. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej då!